Kvinnors utseenden är ett av våra favoritteman i vår kultur, verkar det som. Man talar ofta om kvinnor på ett sätt som gör att många av oss tar skada. Vanligtvis ser man på mental sjukdom som biologisk eller socialt konstruerad. De här modellerna utgår inte från patientens upplevelse eller lidande när de försöker förklara hur sjukdom uppstår. Jag ser på diagnostik som etik eller etiska handlingar. Jag vill försöka lyfta fram att det är själva lidande eller personens upplevelse som är det viktiga när man försöker förstå varför vård ges överhuvudtaget. Som filosof så jobbar jag i en 2000 år gammal manlig tradition. Och ända sedan antiken så har manliga filosofer diskuterat ämnen som är väldigt nära förknippade med deras vardagsliv och med deras intressen. Och sen har de också riktat sig till andra manliga filosofer. Och det här har medfört att de upplevelser som hör till ett kvinnligt erfarenhetsområde har fallit bort från de ämnen som man ofta diskuterar inom filosofi. Och just av den orsaken så har jag valt att fokusera på just de här områdena, ätstörningar och anorexi. Det vanliga är att man ser på ätstörningsvård som att det handlar om mat, kropp och psyke. Men jag skulle vilja lyfta fram att det i första hand handlar just om etik. Att egentligen är det viktigaste inom ätstörningsvård. Till den biten hör att man kan nå fram till den här människan som har en låst uppfattning om sig själv och sin kropp. När jag intervjuade de här personerna så var det ganska många som sa att de inte upplevde att deras anorexi hade egentligen så mycket att göra med att man fokuserar ganska mycket på kvinnors utseenden i vår kultur. Utan det var för dem vad det handlade anorexin mer om att man försökte hantera sin ångest som man då kände för livet i stort. Liksom, och hur det är att växa upp som ung kvinna idag. Och då jag träffade de här unga kvinnorna så märkte jag att alla egentligen hade en mogenhet i sin personlighet som jag skulle säga att många friska människor kanske inte har. Och de liksom var väldigt, de visste vem de var som personer och de visste vad de ville med sina liv. Och de kunde inför mig vara väldigt öppna inför att de faktiskt hade haft väldigt stora problem. Och hur de här problemen hade påverkat också alla i familjen till exempel. Om man tänker på sjukdom och alla diagnoser och varför vi pratar om sjukdom i vårt samhälle. Så vill jag lyfta fram att det just handlar om att man vill försöka liksom hjälpa en människa till ett till att få en bättre syn på sig själv och eller ett vidare perspektiv på sig själv och på omgivningen och på sin kropp. Och där handlar det om ganska mycket om att motivera den här personen till att vilja äta och till att vilja liksom ändra sig själv så att den personen kan börja leva ett friskare liv. Och jag menar inte att in den här sorts liksom tänkande att den inte finns inom ätstörningsvården. Det menar jag inte, utan det är egentligen en sida som det är bra att tänka på det när man till exempel i Finland börjar kanske bygga upp ätstörningsvården och bilda olika specialkliniker för ätstörningar.